Då har vi kommit in i hallen. Här har vi förvaring för våra gäster att hänga av sig. Skor och kläder. Skjutbara spegeldörrar. En gästtoalett med dusch. Här har vi satt in skjutbara dörrar för plats med mycket förvaring. Och här kommer man in till vårat gästrum. Dubbelsäng. Stort och rymligt. Vidare ut i köket. Vi har öppen planlösning. Matbord. Och kök. Och sen har vi valt öppningsbara fönster ner till golv. Där vi kan öppna upp helt. Varma sommarkvällar. Från köket kommer man in i vardagsrummet. Där har vi satt kamin som man kan se från både köket och vardagsrummet. Ryggåstak med spottar. Fönster. Ner till golvet för ljusinsläpp och utsikt. Från köket kommer man till en mellanhall. Trapp till övervåning. Och vi är på väg upp till övervåningen. Här har vi ett allrum som vi aldrig använder. Så här funderar vi på att göra om till förråd. Och här har vi ett extra gästrum som vår dotter som bor en bit härifrån brukar använda. In till vår relax med lite gym. Även här har vi dörr ut till baksidan nära till jacuzzin. En bastu. Dubbeldusch. Ingång till toaletten. IKEA-inredning. Tillbaka i mellanhallen. Med ett litet hemmakontor. In till vårt sovrum. Med fönster ner till golv. Och mörkläggningsgardiner. För lite hotellkänsla. En dörr in till våran walk-in closet.